Det är Boeing. Är det bild eller är det film? Film. Ja. Vad har du för taktik då? Alltså vi kör roslag och så får vi se vad han gör. Och så finns vi på sidan och så har vi Fabbe i mitten så ska vi få göra så. Vad tror du om matchen, Oskar? Vem vinner? Vad säger lagkaptenen? Vad säger lagkaptenen? Det går väl bra, vi har inte bett om förut. Ja, det är det. Nej, inte det här. Frågan är. Ja, men det var de som kom. Inte samma lag. För de här spelade division 1 och de har förut spelat division 3. Vad tror du, Victor? Ska du ta ni Blackberg?